Riders ready, watch the gate. Och där är B-finalen i väg då. Klassen upp 7 år. Det var Simon, Vilma, William och Isak då. Så kommer de nu mot första böjen här då. Ut på andra sträckan. Och det är Vilma som har en ledning här då. Före Simon, William och Isak då. I det här fältet då. Nu är de med den andra böjen. Ut på tredje sträckan kommer de här nu. Och det är Vilma fortfarande i en liten ledning före William, Isak och Simon då. I klassen upp till 7 år. Och så börjar de nu att närma sig tredje böjen. Men vi ser att Vilma är redan ute på målrakan då. In mot mål före Simon, William och Isak då. De kommer i det övriga fältet mot mål här då. I B-finalen. Där också har den sista cyklisten in mot mål.